Han är idag främst känd som schlagergeneral i Borås bästa plattan och oerhört uppskattad för att ha gjort Melodifestivalen till Sveriges i särklass största TV-program. De svenska kvällstidningarna målar ändå ofta upp honom som den fruktade envåldshärskaren i schlagerlandet. Fast egentligen är det ju artist han är. Kvällens gäst är Christer Björkman. En flicka som jag går till ibland. Hon tycker om mig, så jag gör vad jag kan. I hennes tystnad finns så mycket jag vill veta. Så jag stannar hela natten, fast vi är som eld och vatten. Så länge hjärtat slår, så länge spänningen finns kvar. Imorgon är en annan dag. Så länge solen ler, så länge lusten ger och tar, så fort när allt försvinner, imorgon är en annan dag. Och målar tavlor som jag aldrig får se, och sjunger sången när ingen sitter bredvid. I hennes ögon finns en längtan efter mer. Så jag stannar hela natten, fast vi är som eld och vatten. Så länge hjärtat slår, så länge spänningen finns kvar, imorgon är en annan dag. Så länge solen ler, så länge lusten ger och tar, så fort när allt försvinner, imorgon är en annan dag. Tiden är som ett timglas i din hand, där sekunder och jag vill ha allt jag får. Så länge hjärtat slår, så länge spänningen finns kvar, imorgon är en annan dag. Så länge solen ler, så länge lusten ger och tar, så fort när allt försvinner, imorgon.